Jag hoppas att ni har haft konstruktiva och konkreta diskussioner. Jag har tjuvlyssnat lite grann i några av rummen. Jag tyckte det lät väldigt bra. Jätteroligt. Hoppas ni har haft kul och har fått komma till tals. Och även fått lyssna in och fått lite nya perspektiv. Vi ska fortsätta den dialogen som ni har påbörjat. Eller som vi egentligen påbörjade för redan ett år sedan. Men som ni är en del av nu också. Och inkludera och sammanfatta lite grann. Och jag förhoppningsvis tar det till ett steg till. När det gäller att bli konkreta. Så jag skulle vilja välkomna vår eminenta panel upp. Anna Westerberg, Erik Lundén, Björn Jonsson, Mikael Fischer, Helena Järgård, Thomas Nolte. Industriforskarskola som koncept är ju egentligen ett väldigt bra verktyg för att se just vad som händer på marken. För där är det så viktigt att de här individerna som företagen satsar på att de ska forskarutbilda sig över 4-5 års tid för att sen bli en doktor med ny kompetens. De måste ju hålla på med någonting relevant. Så uppenbarligen så det vi gör i Industriforskarskolan Array, det ger en sån indikation då. Och vi har 14 olika projekt där. Jag tänker inte dra allihopa, men som en supersummering så handlar det mycket av nästa generations styrsystem för processindustrin. En hel del industrirobotikprojekt. Man tittar på nya sätt att använda industrirobotar, till exempel i en dynamisk miljö kontra mer den här statiska produktionscellen. Också sett kopplat till vad Susanne missionerade om tidigare idag, att hur får vi in de här nya robotarna i produktionsindustrin och hur kan man använda dem på ett bra sätt? För till exempel att undersöka kvaliteten på det som produceras då. Så det är bara några exempel på det som görs då i den industriforskarskolan. Just den här begreppsförvirringen, hur ska man tänka som ledning som vill införa den här typen av initiativ för att man inte tappar bort de som jobbar i organisationen som inte alls känner till den här typen av begrepp sen innan? Vi står här som teknikföretag och vi pratar underifrån och upp, alltså på ett tekniskt perspektiv. Jag tror vi kan jämföra det med vad som hände med automatiseringen. Man pratade PLC:er och vad man kunde göra och effektivare. Och resultatet var ju att människor försvann ju från produktionen. Så enkelt är det ju. Jag tror inte det är det vi ser här i detta steget med digitaliseringen. Och alla de här begreppen är ju kopplade till digitalisering. Utan jag tror att här måste man kanske vända på det och prata mer om vad är det för värde vi skapar. Vad är det vi kan göra mer än bara reducera takttid till exempel eller förbättra processer? För det är ju någonting som är lite större här. Vi kan göra saker och ting effektivare på ett annat sätt än att just producera det, utan kanske över hela livscykeln. Och för att knyta an till det du sa, det är ju typiskt en sån som har med sustainability att göra. I det här så lyfts ju ofta transporter fram som att det här är den stora boven i dramat. Men jag tyckte utifrån din presentation, Anna, som du presenterade tidigare, att det finns ju både ambition och förmåga att just ställa om den transportsektorn till att bli mer hållbar. Vad skulle du säga är det största hindret just nu? Vad är det som står i vägen för att göra det här fullt ut? Alltså, helst vill jag inte säga att vi har något hinder, för det finns mycket vi kan göra redan idag. Men om man pratar om att deploya eller föra ut autonoma transportlösningar som ökar effektivitet, säkerhet och gör det mer hållbart, så behöver vi ytterligare verifiera och validera teknik. Vi måste få en samhällsacceptans, vi måste få lagar och förordningar att anpassas efter det tekniken möjliggör. Men det finns ju redan segment där vi kan jobba med detta redan idag. Och det är därför vi i Volvo fokuserar våra lösningar och första kommersiella deployments av de här lösningarna i sådana områden. Och sen så är ju övergripande viktigt, eller en förutsättning för att vi ska lyckas också där, det är ju samarbete. Till exempelvis Vera-projektet som jag hade som ett exempel här. Den första applikationen där jobbar vi väldigt nära DFDS som kunden. Vi jobbar med APM Terminals, Göteborgs hamn. Vi jobbar med Göteborgs stad, Trafikverket, för att göra anpassningar till den vägsträckan där vi behöver köra en liten bit på public road. Så vi hade ju inte kunnat möjliggöra detta till samhället, kunden, vår egen fördel, om man säger så, själva. Utan det här är verkligen att man behöver samarbeta med många olika intressenter och skapa värde för alla parter involverade. Och såklart är ju detta helt drivet av ett higher purpose, att det är bra för samhället i stort. Vi har varit inne på samverkan, vi har varit inne på
Det är inte längre någonting som vi bör arbeta med kring hållbarhet, utan vi ska. Det är bara frågan på vilket sätt. Men vilka andra transformativa trender ser ni utifrån era branscher idag? Om det är något särskilt ni skulle vilja lyfta fram, och då är frågan öppen till hela panelen. Så den som först vill börja får gärna ta ordet. I alla större mjukvaruprojekt som hanteras numera, i alla fall från våran horisont, och det kan man ju skicka med till politikerna också, så ingår det ett oerhört stort moment av kunskapslyft idag. Det finns nästan inget projekt som inte har en väldigt stor del, både change management men också ett rent kunskapslyft inpaketerat. Jag skulle säga att vi nästan i grund och botten jobbar med motköpsbaserade investeringsmodeller på regelbunden basis idag, som just går ut på att öka kunskapen. Mm. Så där ser jag en jätteutmaning för svensk industri generellt att lyfta sig ordentligt utifrån ett kunskapsperspektiv. Då. Ja. Det är min största spaning just nu. Tekniken, ja, det hanterar vi. Ekonomin hanterar vi. Men kunskaperna är verkligen på botten på det sättet egentligen. Då. Helt klart. Både upskill and reskill. Ja, reskilling är ju det absolut vanligaste fenomenet då. Det vill säga, vi har kompetent personal, men de har kompetens som kanske inte riktigt är applicerbar i den nya typen av teknik som vi tänker anamma, eller modeller som vi tänker anamma. Mm. Och då är det behovet jättestort idag. Mm. Mycket större än teknikutmaningen i sig, kanske man kan tillägga då. Mm. Jag tänker en trend som jag ser som är jättetydlig, det är ju att sättet som vi samarbetar med kunder och partners idag är annorlunda än tidigare. Det blir mycket, mycket mera, ska jag säga, lite det du har varit inne på hittills, men agilare samarbeten där man utvecklar lösningarna längs vägen. Man vet inte riktigt vad slutresultatet är när man börjar. Och där krävs det också mycket ny kompetens och liksom ny teknik in i det där, och nytt liksom tänkande som är lite längre fram. Och det kräver ju också att vi blir ännu bättre på att ta in, ska vi säga, ännu mer ungdomar in i alla de här samarbeten. Och jag tänkte, det var ju som en sån liten reflektion jag haft idag. Ni får också titta er omkring och så liksom fundera på hur pass duktiga vi har varit på det här. Det kan man liksom vara ännu bättre på, och det kommer man behöva vara ännu bättre på framåt. Helt rätt. Jag funderade på högskolans roll i det. Damir var inne på det tidigt i morse vid introduktionen. Just det här att för 6 år sedan när man lanserade de här livslångt lärandeprogrammen för just reskilling och liknande utveckling, så var intresset inte jättestort. Man har fått kämpa lite med det. Men nu det senaste året, nu när man lanserade, så är det 2000 sökande till samma sak som det inte var någon kanske från början. Så hur tänker man inom högskole världen för att kunna möta det här behovet? Definierar man om sin roll på något sätt, eller tänker man om hur man lär ut? Ja, nej, men det är precis som ni säger, det är också absolut den största trenden inom universitetsvärlden, att vi går från att ha utbildat oss under en period i livet och sen arbetat och sen så gått i pension, till att vi ser en trend till att vi behöver att utveckla vår kunskap och gå in och ut mellan de här systemen på ett helt annat sätt. Vilket ställer helt andra krav på oss som lärosäte i termer av flexibilitet. Och där jag tänker att man kan bli väldigt inspirerad av en sån här dag. Att hur kan man automatisera utbildningen? Alltså flexibla utbildningar på ett sätt som inte alls går idag. Idag finns det väldigt mycket hinder för det. Men vi har åtminstone börjat prata väldigt mycket om det på alla nivåer, tycker jag. Så att det finns en väldigt god medvetenhet och förståelse för att någonting behöver vi göra, och ganska så fort. Men till exempel vid ett område där vi märkte, eller för 2-3 år sedan när vi började söka aktivt mer efter data scientists. Det var inte så lätt att hitta runt om i Sverige. Vi har ju lagt in speciella förfrågningar in till exempel Chalmers, att det här är en kompetens som vi behöver. Vi behöver den nu. Mm. Men var är de? Så att jag tror liksom att det är väldigt viktigt nu att vi ligger mycket tajtare om vi ska behålla konkurrenskraften. Alltså universitet, högskolor, industrin. Vad händer där ute? För det går väldigt, väldigt fort. Mm. Och så hela den här data-driven culture som vi hörde lite om här, det jobbar vi ju extremt mycket med nu. För att har man inte det,
då kommer man förlora sitt kundinterface, för att det är hela den förståelsen hela vägen in, ända ner till när man utvecklar produkten, som måste finnas om man ska vara konkurrenskraftig i framtiden. Och det hänger ihop med hela certification av olika branscher. Och här känner väl jag representerar ett stort traditionellt industriföretag, men här jag vet att många har samma utmaningar där, att förstå certification of all of our industries. Liksom. Mm. Mm. Ta vara på det. Är det inte lite så också att förutom det du säger nu, att vi behöver dessutom ha ett problem, för vi behöver ha mer automationsingenjörer, sådana som hanterar våra system, men det kommer nya kompetenser som behövs. Men dessutom så måste man få sådana här gamla gubbar att göra, kanske jobba på ett annorlunda sätt. Alltså mycket mer agilt. Det är utmanande. Ja, för det går inte att... Det är ju det. Ja. För det är ju så här att vi kan inte agera som vi har gjort, ett företag som Siemens eller ABB också för den delen, som vi har gjort där man liksom kan gå in och göra en hel kaka för sig själv. Det finns ingen som har hela den kompetensen idag. Utan vi måste samarbeta även konkurrenter emellan, och det där tror jag är jätteviktigt. Det är jätteviktigt. Ja, och det där kanske är någonting man behöver utbilda oss på. Mm. Ja, men absolut. Jag måste bara inflyga det att vi har ju sådana pilotprojekt som är finansierade utav till exempel KK-stiftelsen, har vi sådana expertkompetensprojekt där vi utvecklar utbildningar tillsammans med företagen, och sen så genomgår man dem tillsammans med människor från andra företag, vilket både innebär att man kompetensutvecklas, men man stärker också sina nätverk, vilket blir en ytterligare dimension. Men det kräver ju lite grann. Då får man, i de här fallet där det har fungerat bäst, så har man då fått en arbetsfri dag för att kunna genomföra det här. Och det också, det ställer lite större krav på oss alla att få till det här. Men det finns goda exempel. Så att, Också vikten av gränsgångare. Jag tänkte, det talade vi om igår när vi hade kick-off för just forskarskolan. Att vikten av gränsgångar, där man förstår, där man får in lite olika perspektiv. Och då har vi gränsgångar då mellan industri och akademi, men vi kanske skulle behöva gigga mer. Vi kanske skulle behöva fler gränsgångare som går mellan våra bolag, storbolag och småbolag som för över kunskap på ett annat vis. Den här dialogen är ju ingenting som någonsin kommer stanna, och jag tänker också utifrån de sessionerna som vi hade så fick vi ju med oss otroligt mycket fint material, och det sammanställer vi. Men någonting som en av grupperna, det var ju någon som kom och lämnade och sa så här att ja, men här, bara ni lyfter det här, det är ingen tävling, men bara ni lyfter det, vår grupp. I alla fall, vi som säger så här, think big, start small, but start. Och det är väl någonstans kanske, tycker väl jag ändå, en sammanfattning av vad ni alla har talat om idag. Att vi gemensamt gör detta. Stort tack! Tack.